I en nätbutik för kläder kostar en tröja 299 kronor. En månad sålde man 384 tröjor. Jimmy uppskattade intäkterna för tröjorna till cirka 1,2 miljoner kronor. Hade han rätt? Så det vi ska räkna är det här 299 multiplicerat med 384. Så om vi tänker om de här 299 kronorna. Till 300. Och så sen 384 så tänker vi 400. Nu höjer jag båda annars brukar man ju vilja höja det ena och sänka det andra lite grann när man gör multiplikation. Men 3 gånger fyra det är 12 här och så sen 4 nollor. Och då ser vi här att jag får 120 000 kronor istället för 1,2 miljoner och eftersom jag höjer båda här så kommer ju det här svaret som 120 000 att vara lite större än det verkliga värdet. Så det är definitivt inte 1,2 miljoner så svar här. Nej. Han. Har. Räknat fel. sådär. Det har blivit någonstans konstigt. Och om vi skulle slå det här exakt så har vi 299 gånger 384. Och det är 114 816. Och det är ju ganska nära 120 000.